Jimmy Åkesson, att ni vill spara 119 miljarder kronor på minskad asyl- och anhöriginvandring. Hur har ni kommit fram till den siffran? Det är ju en beräkning som vi påbörjade för flera år sedan egentligen. Dels då först och hand på egen hand och genom att titta på andra som har räknat på det här. Hur ser du på att flera ledande ekonomer sågar era beräkningar? Ja, vilka är det? Det är en bra fråga, jag har inte namnet. Nej, då tycker jag du ska ta reda på det. Vet du vilka det är som kritiserar dig? Jag vet, alltså Jan Ekberg är den.